Tjena hörni. Idag ska jag åka ner till Bro i Stockholm och träffa Jano, eller Jan Olsson som han egentligen heter. Enligt mig ett av Sveriges mest kända sportfiskeansikten. Jano har gjort en herrans massa av sportfisk i Sverige. Och idag ska vi få lära känna honom lite bättre. Det blir fina fiskar, god mat över öppen eld och en grym dag ute på sjön. Nu kör vi! Har du någon deadline? Någon tid du måste dra? Nej. Inga barn att hämta eller? Nej, för fan. Nej, för fan. Jag har barn, men jag behöver inte hämta dem. Ja, det var bra. Hur gamla är de? Love är 3,5 än. Tror jag. Jo, men det är 3,5. Ja, bra. Ett barn? Japp. Vet du fan om det blir något mer, vi får se. Det vore väl kul. Ja, det är alltså, jag hade gärna fått ett till, absolut. Jag har 3. Ja. Och snart 6 barnbarn. Shit. Jag har fått 3 förra året, 2 nu och så kommer det en till i september. Ja, du är en rik man så att säga. Eller hur? Precis, helt rätt sagt. Det är precis det jag är. Jag blir glad när jag pratar om det bara. Ja, jag kan tänka mig. Jag älskar att hänga med dem. Nu ska vi köra jörk. Okej. Okay. Det är 3 meter. Vi kastar upp på 2,5 ungefär. Blir du ner någonting eller kör du bara sådär? Nej, jag kör den rätt långsamt. Bryr inte. De stiger om de vill ha det. Ja, de behöver inte ens stiga. Vem är du tar fram de här färgerna med då? Är det någon... Micke Breding, Custom Baits. Okej. Okay. Det är mina idéer och sen så har han tolkat dem då. Det började ju med kaffesump och det var egentligen att jag ville ha någonting som gick, det blev inte riktigt så, men i den här färgen, den heter Baby Brown. Ja. Är det Baby Brown? Ja, det är det. Nej. Eller den heter nog Green Goblin eller sånt där. Nej, konstigt det kanske. Brown. Det var den andra. Då blir jag osäker. Och sen så börjar vi spåna, vad fan, då måste vi ha en, sen vill jag ha en gul, ja, det blir ärtshoppar. Och då kallar vi den kaffesump. Ja, vad fan är men nu? Och så vill jag ha en röd. Ja. För vårfisket. Och sen blev det drinklistan då. Och då, det började egentligen med att trummans, att Buster Jörk hade utgått som papegoja. Mm. Och även Pig Junior hade utgått som papegoja. Så att då gjorde den första var ju Bloody Mary. Det blev ju en papegoja kan man säga. Ja, men det är skönt. Alltså, lite uppfriskande med namn som inte är Tormentor Max 5611. Zeta. Ja, precis. Liksom, vad fan. Då ska man inte svära, men... Det här är ju den första jag fick Mange Boy att göra. Det här är den lila, heter okay. den. Det är lite Salvador Dali. Ja. Go crazy. Fångat sjukt mycket fisk. Det här kan jag berätta. Håkan Fransson ringde mig förra året och sa, har du en till? Vadå? Ja, men det är bara den som funkar i visst ljus. Okej. Okay. Ja. Den här är väl en 5-6 år gammal. Ja. Och vi gjorde bara en batch. Jag lovade att aldrig sälja dem till Mange. Lovade Mange alltså. Vi ska inte tjäna pengar på det här utan... Så att den går inte att köpa då. Okej. Okay. Ja, får vi se då. Om den lever upp till sitt rykte. Ja, vem vet. Men just det här med matlagning, det kan vi också ta på film sen. Jag har ju liksom verkligen blivit inspirerad av bra guider som vill ge sina gäster en total upplevelse. Ja, men det är väl, alltså herregud, är det inte det typ standard liksom att ge dem? Sen är det väl olika nivåer på det där också såklart. Vissa kanske bara bjuder på någon kycklingsallad i plastskål liksom eller... Men det är roligt om man kanske tar det ett steg längre på något sätt. Vokat, lättrökt, renhjärta. Ah, herregud. I Udjaur med Niklas Hallnor. I sitt egen sky, grädde, mycket smör, vitlök. Ja. Och sen
en sås som jag aldrig har sett förut. Vad fan är den heter? Den finns inte i Stockholm. Okej. Är det gjort från det? Ja. Nej, det är det inte. Det är en sån här vanlig, du vet, plastflaska. Men jag aldrig, vad fan var den hette? Ja. Aj, jag har slutat leta efter det. Komsi. Men du är inte en sån här fiskare som inte äter fisk? Oj, jag känner mig fattig om jag inte har 2 kilo gösfilé i frysen. Ja, men det är ju ändå ganska vanligt, måste jag säga, att det är många som jag känner som fiskar som inte äter fisk. Ja, men helt konstigt. Och likadant med rödingen. Min fru liksom säger, nu, vad fan, gör något vettigt, åk och fiska röding. Ja. Har du varit på Mälaren nu igen? Åk till Vättern. I slut. Ja. Det är bästa hon vet. Halstrad röding. Det är jäkla gott alltså. Lite skagenröra, färsk potatis. Oj. Helvete. Det är en jättekall ljus öl eller ett glas vitt. Sen är man ju sjunde himlen. Jag får nästan inte säga rysningar när du pratar så där. Ja, det är, och så knaperstekt skinn. Det är nästan det godaste på hela rödingen. Oh. Det lärde jag mig uppe i Stora Lulevattnet när kocken kom ut och sa, fråga hur vill du ha skinnet? Va? Ja, men hur vill ni ha skinnet? Jag tar av det, tack. Ja, ungefär. Ja, det var häftigt. Nej, det går ju fint på sådana fiskar, för de är så finfjällda. Man behöver inte ens fjälla dem, utan det är liksom bara att steka det hårt. Ja, så blir det ju fantastiskt. Ja, det blir som chips. Alltså, ja. Helt fantastiskt. Okej, släpper vi oss lite. Men var kommer alltså fiskeintresset ifrån då? Ingen aning. Och jag är den enda i min familj. Och jag kan inte komma ihåg. Jag måste fiska. Ja. Jag var 8-9 år. Jag fick följa med grabbarna och meta mört i en liten sjö här. Liksom. Jag vill inte åka därifrån. Alltså barndomsminnen av att jag inte hade någonting att dricka med mig. Och det var en sån här dag. Okej. Okay. Jag hade ju fan, vad heter det? Vätskebrist när jag kom hem. Jag var 7, 8, 9, något sånt där. Kanske jag la mig lite dumt där. Sen växte jag upp. Mamma, min mormor hade kompisar på Åland. Ja. Så det slutade med att 5, 6, 7 år på raken så bodde mamma och jag och mormor och min brorsa hela somrarna på Åland. Och så kom pappa över. Han var ju mitt i ingenjör och mitt i karriären. Han kom över på helgerna och på semestern då. Vi bodde där från juni till augusti. Hyrde ett hus där. Eller flera olika faktiskt. Och det enda jag gjorde var att fiska. Mamma, jag var 12 kanske. Mamma tyckte hon var snäll. Hon överraskade mig med att ta med en klasskompis över. Men det slutade med att han fick hänga med min lillebror. För nej, men han ville inte fiska. Ja, han ville inte fiska. Okej. Okay. Oh, hej på dig. det är helt sjukt. Stackars Stefan. Mamma var så glad. Jag har tagit med en kompis till dig. Ja. Men vad fan? Nej, ha det bra. Jag drar och fiskar. Jag träffade, vi drack och boj och käkade Skogaholmslimpan på morgonen. Så här, tja, drog jag. Jag kunde inte. Jag var ute varje dag, hela tiden. Fiskade abbo. På den tiden så fick man, ett av husen var, man ser det fortfarande från Mariehamn, från båtarna. Ja. Så att jag fiskade ju i liksom Möckelöviken eller Mariehamnsviken. Fick ju torsk också, vet, mitt inne i smeten där. Mm. Åkte till numera tyvärr bortgångna Fly Fisherman i Jakobsberg. Köpte de allra första jiggarna som kom, fjäderjigg, marabojiggar. Ja. Helt utslitna efter 10 abborrar eller någonting. De fick jag torsk på. Id fick jag. Jag var helt, helt fascinerad. Stora idar, så här, 2 kilos idar. Liksom. Fan, det bara drog i grejen. Men så man kan i alla fall säga att du har alltid fiskat liksom? Alltid. Ingen annan i släkten gör det. Ingen vet var det kommer ifrån. Jag bara måste fiska. Det är ju jättespännande. Ja. Men vi pratade om det lite förr, men nu kommer det, så du kommer liksom i sportfiskebranschen då, för jag vet att du var ekonom innan. Ja, så hotellbranschen pratade vi om. Ja, gjorde lite karriär där, började som ekonom på ett ställe och sen slutade jag som administrativ chef i en hotellkoncern. Vi omsatte väl som mest 200 miljoner. Mm. Vi ägde faktiskt hotellet som ligger här bakom, Tamsvik. Vi ägde Lydmar på Stureplan. Vi ägde Talmogården i Ludvika, Häringe slott. Krägge härgård, Mälagård, Grythyttans gästgivargård. Okej. Okay. Jobbade med det. Det var väl de 5 sista åren. Jag blev ingen bra människa av det.
Det var för mycket, jag reste för mycket, jag krökade för mycket. Ja, det är väl en det är mirakel klassisk att... grej när man har varit i krogbranschen. Ja. Så här, eller i hotellbranschen också, ja. Kanske. Men... jag höll på att jobba ihjäl med, jag mådde skitpiss. Så att jag gick bara en dag, i stort sett. Jag i stort sett gick därifrån. Mm. Det kostade mig några 100 000. Det är några andra. Men då, jag hade redan då alltid haft ett ganska stort intresse för, ja, liksom miljö och natur. Och, så att med det, jag, liksom mina kunskaper, så gick jag direkt in och, i ett bolag som jag drev ihop med min svåger under några år, där vi jobbade med energilösningar för större fastigheter, alltså bergvärme och ganska stora anläggningar. Mm. Och jag... öppnade ett konsultföretag där jag bara jobbade med miljöfrågor. Jag svanenmärkte ett 20-tal hotell på konsultbasis. Gjorde hela deras process, dokumenterade. Det är som en ISO-process, kan man säga. Okay. Och det tyckte jag var jätteroligt. Och i hela mitt liv har jag ju alltid tyckt om att skriva. Mm. Jag skrev min första artikel i Flygfiske Norden 1991 eller något sånt där. Mm. Och jag fick plötsligt lite mer tid. Och en kille som jag av andra skäl träffade, som heter Johan Wallin, fick med mig att starta någonting som då hette fiskenyheter.se. Okay. Så han och jag startade det. Men det här låter ju pinsamt, vi blev osams. Ah, skitsamma, det här, det, allting låter så pinsamt när man berättar om såna här konstigheter. Men det var inte ja, då, kul. Det är väl alltså livserfarenhet. Så då tänkte jag, men då är det slut. Då blir det ingen, det blir väl ingen mer fiskenyheter på internet då. Mm. Så gick faktiskt bara några veckor. Jag tänkte, nej, fan. Och jag hade haft idén om det här att ha ett mera, ska man säga, försöka rapportera inte bara om stora fiskar utan allt om Östersjön. Och, alltså det fanns inte då. Nej. Det fanns inte. När var det här då? Det var runt... 2009. Okej. Okay. Sen, nej men vad fan. Och liksom ordet fischeko hade legat i... Det hade varit ett av arbetsnamnen, men fiskenyheter var jävligt bra. Det var jävligt bra domän. Så att, nej men vad fan, jag kör själv då. Och så annonserar jag på fischeko första veckan eller någonting. Är det någon som vill hjälpa till? Liksom, inga pengar. Det, så här är det. Vi startar upp det här nu. Vi liksom behöver bredda mitt kontaktnät. Ja. Och då ringde Sebastian Wiman från Karlstad. Okay. Jag vet inte om du känner eller har träffat honom. Nej, jag tror inte att jag har. Han har helt försvunnit, kan man säga. Vi är fortfarande, han är en av mina bästa vänner. Men han klev ju av för 3 år sedan. Han är en sjukt duktig, allt från bildredigerare, konstnärssjäl. Så han gick en filmutbildning just då och var utbildad journalist. Okej. Okay. Och 27, 28 år, 26, 27, 28 år. Precis vad du behövde då kanske. Ja, jag vill vara med. Ja. Och vi hade jättekul de första åren. Vi har alltid haft jättekul. Men det här blev värre och värre för honom. Och han klarade inte av. Han behöver ett kontor. Han behöver arbetskamrater. Ja. Och jag, det är det sista jag behöver. Mm. Och jag menar, jag väger. Jag kan inte flytta till Karlstad. Jag kunde inte. Annars hade jag nästan gjort det. Okay. Så hade vi haft ett kontor där. Det han som byggde upp magasinet, kan man säga. Gjorde allt det första och... Fan, vi är 110 000 unika på förra läsare på förra magasinet. Ja, 90 000 på det som kom efter och runt 40 för det som kom för en månad sedan. Mm. Äkta unika läsare. Det var han med och byggde upp. Det var mycket hans förtjänst. Ni får väl se som pionjärer till det där, för ni var ju ändå först, ja. Som sagt. Va? Nej, men han var ju med hela den här resan och jag hade ju... De första åren så hade jag ju fortfarande en hel del konsultverksamhet. Då. Jag jobbade med svanenmärkningar och... registrerade ett varumärke som heter Klimatpositiv som till och med Max har plockat upp idag. Mm. Men jag tjänar inga pengar på det tyvärr. Så att det var 5 år sedan jag körde nu får jag välja. Antingen så gör jag något som jag tycker är det roligaste jag har gjort eller så försöker jag bara tjäna pengar. Och jag har inte ångrat mig en dag. Jag ska flytta oss bara några meter sen åker vi härifrån. Jajamän. Då ska vi se. Nu kommer vi fiska utkanten av gräsbältena till att börja med. Och sen så för att se om det går någon,
någon som äter någonting, någon brax här ute eller någonting. Så och det är gräs på båda sidor eller? Du kan fiska vart du vill, men jag rekommenderar inåt. Men de kan stå precis var som helst här. Och om du får pet på dem ska jag byta till en plopludding jag med. Jag sa alltid min grabb, han kunde inte säga plopludding. Plopludding. Det är faktiskt min sons, en av hans favoriträtter, det är konstigt det där, men det smakar väl kanske lite pepparkaka också, det är inte så långt från. Men det är gott. Ja, jag tycker också det är ruggigt gott, men jag tyckte inte om det var mindre. Det har hänt någonting sen jag blev lite äldre, liksom. Du kan uppskatta de här sakerna som jag inte tyckte om när jag var liten. Nu älskar lite vind. All typ av mat. Mera vind. Om vi fortsätter med musiken här då. Mm. Vilken eller topp tre bästa konserter, ska jag säga så? Eller är det för jobbigt? Ja, det är inga problem. Topp 1, U2, min fru var gravid. Det var 90 eller 93 måste det varit. Mitt i, det var The Zoo Tour hette turnén. Mm. Och vad hette skivan? Hette den Sorupa eller? Jag kommer inte ihåg. Mitt i konserten så säger Bono, look, there's Björn and Benny. Okej. Okay. Och så kommer Björn och Benny ut i koftor och träskor och lirar Dancing Queen med dem i 10 minuter. Men shit. Kolla, ser du vad som hände här? Ja, på riktigt. Det är ståpäls. Mm. Ja, det var, det finns faktiskt på nätet några klipp från 90-talet. Men det var ingenting ni visste om innan. Nej, liksom. Det är ju häftigt när det blir sånt där. Nej, det var bara... Jag är rätt glad att jag såg Kents sista konsert. Tillsammans med Andreas Ollinen. Yes. Ja, för att häpna. Och Olle Lidersjö. Okej. Okay. Sen så finns det som sagt liksom ögonblick. Jag vet att jag såg, hon börjar bli stor nu, Sara Klang för några år sedan. Hon var helt okänd. Och det var bara, vad fan gör hon? Hur kan man ha en sån röst? Det är magi. Hon var väldigt osäker på scen och sjöng som jag aldrig hört en svensk. Nästan en svart röst. Ja, men det har de verkligen. Ja, jag blev kär. Det var en ganska kul historia där faktiskt. Men hur jag upptäckte henne, det var... Jag var på en 30-årsfest för en kompis till mig. Och då visste sig att hon kände Sara, så att hon spelade på en sån här gammal fotbollsklubblokal i Majorna. Jaha. Så kliver hon upp där, så jag fick se henne liksom, tillsammans med 30 andra. Det var ganska... Ja. Jag blev verkligen helt lamslagen alltså. Jag bara stod och tittade liksom och bara, det var så sjukt bra. Nej, det jag har en följdhistoria om Sara och det, vi har sett, min fru och jag älskar Weeping Willows. Så ja, att vi har gått 5 år nu, 5 gånger i alla fall, vi har varit på pandemiuppehåll, på deras årliga Mosebacke-konsert. Mm. Och för 2 konserter sedan, inte förra, då börjar de med att jag som hemlig gäst plockar de upp Tåström. Oj. Och han spelar för första gången på tydligen många, många år Märker vår skugga till exempel. Det var häftigt. Och då tänker man, det är ju fantastiskt, det var väl det. Ja, men så ropar de upp Eva Dahlgren. Och jag så vet, blir det hon... batterier bara med olika. Ja, alltså när hon släppte sitt legendariska album En blek blondins hjärta. Jag menar, jag tycker fortfarande det är ett svenskt mästerverk. Mm. Låtar som Gunga mig och alla klasser, Vem tänder stjärnorna och... Ja gud ja, det är liksom... Jo, då dyker hon upp. Ja, det var väl bra. Ja, så ropar de upp Sara Klang. Jaså, ja, okej. Ja. Den vevan. Och de gifte sig deras röster. Ja, det kan jag tänka. Magnus Carlsson och Sara. Hon körde duett också. Hon körde duett. Herregud. Och... Alltså det får jag stå för, så jag kan tänka mig. Ja, det var bra skit. Oj, oj, oj. Bra skit, det lukts. Så att det behöver inte vara arenaband som nej, är gud, de nej, häftigaste, nej, utan det är ju verkligen... Så är det ju. Verkligen coolt. Och jag menar, vissa stunder, jag har ju sett Tåström 3 eller 4 gånger. 3 gånger. Och vissa av det han har levererat, han rör inte en min, han rör inte på kroppen, men det är bara magi. Man bara står där, fast frusen och bara... Ja, liksom. Ja. Ja, det är helt, det är magiskt att musiken kan göra så med en. Alltså. Ja, det är ju det man... Det är det,
det är, då, det är liksom det som är det stora tycker jag med musiken. Det är hur man reagerar i reptilhjärnan på den vänster. Ja, men så är det. Nästan oförklarliga känslor som... Ja, det blir liksom euforiskt på sätt som är svårt att beskriva när man har en sån här magisk konsert liksom. Det som du säger, det är inte, alltså inte alltid de här arena-grejerna, utan jag har ju sett mycket... Många spelningar, liksom mindre venues eller lokaler, måste jag säga, som... Jag kommer ihåg Refused. Oj! Oh, vad häftigt! I'd rather be dead! Ja, precis, då hade de spelat på... Ja, det är en återföreningsgrej på Way Out West i Göteborg då. Arga grabbar, ja. Och då såg man ju där och det var helt magiskt och så ledde man på det. Och sen efter det så gick man ut på någonting som heter Stay Out West, för det är utanför Slottsskogen och så ner till Göteborg. Så är det liksom på mindre klubbar. Ja. Så sitter vi där och väntar på något annat band och så ska vi dricka någon öl. Sen så hör vi att det börjar spelas Refused. Så tänker man, men vad fan, det här låter ju live. Nej, då är det en extra spelning de har för bara typ 70-80 pers på jazzhuset där i Göteborg. Åh, vad där de kör igen och då är helt... Ja, det är så galet, det är så vilt så att... Kolla här. Ja, aj, häftigt. Det är häftigt alltså. Det är bara musiken som kan göra det. Ja. Och du vet, känslan när man bara kollar ut där runt hörnet. Och så ser man, men okej, okay, de är ju här. Ja, då var det någon extra liksom. Dennis Lyxzén på crack. Precis. Han hoppar och skuttar. Det var helt sjukt. Jävla artist. Men brukar du när du brukar du liksom... Vad brukar du bli? Brukar du bli Red Bull och snus eller... Nej. Är det liksom att du har med dig murkan ofta? Och vad roligt att du sa Red Bull och snus. Det har ju faktiskt hänt. Att man bara haft det med sig. Jag kanske har fått lite intel information. Alltså, Red Bull och snus. Nej, men... jag har varit jättedålig på att äta på sjön. Liksom typ en macka, en Statoil-macka som aldrig är god. Liksom när jag slår på stort så två kokta ägg och lite kaviar. Bara så att man inte... Det är ganska spartanskt. Ja. Nej, det är de sista åren nu som jag, liksom, tycker det är skitkul att laga mat på. Ja, men jag tycker det tillför någonting till liksom hela upplevelsen också, att man får... Ja. Och framförallt så smakar ju maten så helt fantastiskt när man är ute i naturen. Liksom, så att det... Men sen ska jag säga att liksom, är det riktigt bra fiske, ja, då blir jag, ju jag blir helt radiostyrd. Ja, jag bara fiskar. Jag kan inte släppa grejerna. Nej, men då känner man inte hunger heller, utan då är, det liksom, då är man ju fokuserad på en enda sak. Och så är det, liksom... det är nästan så jag blir irriterad om någon börjar äta. Ja. Liksom, vad fan? Ja, då undrar man om det är något fel på det. Speciellt om fisket är hett liksom, och man ser någon, nej men jag tar till paus nu. Bara, va? Hur kan du? Sen har jag en av mina bästa vänner, Ove. Han åker aldrig ut utan att ha gjort några riktigt bra mackor. Och jag menar, då pratar vi stora mackor med sallad, kalkonbröst, någon sås. Eller en wrap som han har gjort själv. Och så gör han alltid två, för han vet att jag är kass. Men det är, väl... det är en bra att ha en sån kompis. Som... Du har väl en till mig med? Jajamän. Han visste att fråga så. Ja. Men det är perfekt ju. Men att verkligen liksom laga mat på sjön, det har jag lärt mig av andra. Det är liksom blivit ett intresse. Mm. Jag tycker att fler borde testa det. Det är klart att det är väl lite tidsbrist också såklart och förberedelse och sådär. Men när man väl tar sig tiden så tycker jag att det liksom förhöjer upplevelsen lite grann. Ja, det gör det. Och sen så bara magin i att tända en eld utomhus är ju... Jag vet inte bara vad det är. En sån sak. Då blir man grottmänniska igen. Ja, liksom. Reptilhjärnan liksom slår volter av glädje här. Alltså, och eld. Ja. Look what I created! Ja, men så är det verkligen. Den här klassiska, om du bara fick välja ett bete. Buster Björk. Är det så? Ja. Det är faktiskt så. Jag har Buster Björk är egentligen inget enkelt bete att fiska. Det är inte ett självklart bete med en självklar gång som många andra beten kan vara. Men jag tycker att jag har fiskat så mycket Buster Björk så att, och jag fiskar den ju nästan aldrig traditionellt björk, utan jag vevbjörkar den. Mm. Och det har fungerat. Jag tycker jag får bra resultat på dem. Ja. Men det finns ju dagar när andra beten totalt har skåpat ut det, absolut. Ja, men det är om jag bara fick välja ett bete liksom, får man ändå säga. Om jag bara fick välja ett så skulle det bli en klassisk, vad är de, slow sink eller sjunkande är de. Mm. Här är ett ställe som vi alltid brukar se kärrhök på. Okej. Okay.
Han kommer nog när som helst. Han kanske redan varit här och jag har inte tänkt på det. Väldigt elegant rovfågel. Mm. Jag vet inte om jag har sett en kärrhök någonstans. Vi har fått, jag tycker det är lite kul med fåglar. Vi det är klimatförändringar och någonting, men vi har fått glada. Mm. Det finns bara söderut i vanliga fall. Två år på raken nu så har jag bott. Ja, de också väldigt speciella, har en otroligt spetsig stjärtfena. Okej. Okay. Man kan inte missta sig på dem. De har en helt unik profil i vattnet, i luften. Var kommer det intresse från? Du hade jobbat mycket med miljöfrågor och sånt här, sa du? Ja. För att det känns som att du brinner lite för ett hållbart fiske och fiskevård också liksom. Oh ja. Det är som jag sa, att vi får inte vara blyga med... Ja, men, vi får aldrig vara giriga om ett bestånd eller... Där så! Se där, ja! När man deppar som värst. Aj! Den gick. Ja. Men vi fick ett hugg. Precis. Nu händer det någonting i alla fall. Nu ska vi se. Jag tror att... Jag ska sadla om till jigg. Ja, men... Prova. Nej, blodpuddingen är lite så. Blodpuddingen är het, alltså. Den... Ja, det var nära. Där var det nära. Oviktad. Lite twitchad, lite fixad, lite vevad. Nästan vindstilla, strålande sol. Det är inte lätt alltså. Fan. Då får man glad för en tappad fisk. Absolut. Det var ett bra hugg. Ja, men det båda är gott. Men vad sa du där om... Du sa någonting om bestånden. Ja, nej, men... Ja. Jag tycker... Vi ska vara ansvarsfulla när vi fiskar. Mm. Och jag tycker att vi har varit väldigt duktiga på... Framförallt sportfiskarna, att värna fisken. Mm. Jag är den första som skriver under på att om inte bestånden funkar, faktiskt oavsett vad, om det så beror på monstertrålar eller vad det nu kan bero på, så ska vi ändå vara med och ta vårt ansvar. Självklart. Det är en självklarhet. Det är det. Det är ingen som tjänar på att vi har dåliga fiskbestånd, och då avstår jag hellre att fiska. Så är det. Och jag älskar att vara ute. Så är det bara. En bra dag, då har man varit ute. Samson! Nämen! Va? Titta! Det var som fan. Du, den där bara kom. Vill du ha hål på den där? Nej, det vill jag inte. Men vill du... Jag får ju inte kameran kanske, bara filma lite. Var inte den på? Jo, den är på. Den är på. Ja, det tänkte jag kanske visa lite mer nära. Ja. Jag håller den här som du vill. Ja. Smalde på en liten fisk där. När man deppar som värst. Kul! Kom det en liten... En gädda. Det här är en typisk... Oj, det där var inte bra. Där satt en krok. Typisk lekhanne skulle jag tro, som har haft en tuff period nu på våren. Aj, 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 aj. Han har varit inne och slagits med större grabbar, tror jag. Ja, man ser. Fenorna är riktigt... Han är lite sargad. Han är lite sargad, han är. Men han... Nu får han pigna till. Jag får gå tillbaka. Hej på dig, kompis. Hämta farmor. Ja, men gött. Gött. Är det sån där som är på sin det plats? Det är det. Grattis. Helt vedervärdiga förutsättningar. Men det gick. Två kast till, sen skiter vi där. Åh, hej. Nu ska vi åka tillbaka hit sen. Det finns mycket mer att göra. Hur tror du att framtiden för sportfiskemedia ser ut då? Oh, vilken intressant fråga, för att hoppas jag inte säger något dumt nu, men vi kan väl nästan konstatera att, och det tycker jag är tråkigt, men att tryckt media har det svårt. Men det har väl varit en lite pågående process också. Alltså det är väl, har varit i det många gäller ju år. Inte egentligen bara fiskemedia, det gäller väl all typ av media så. Men...
Så att fiskemedia nummer ett, om vi tar någonting som är ganska självklart, det är ju att du flyttar till ettor och nollor och har gjort så under många år. Trenden vi ser, det går liksom inte att säga emot. Sen får vi se hur länge den håller i sig, men det är ju att rörlig media ökar. Det är bara att titta på alla produktioner som kommer nu och... Ja, alltså man känner ju av det här. Det är nästan så att det håller på att bli lite mättat. Ja, kanske. Men någonting som är väldigt roligt är ju att det rörliga mediet i mångt och mycket har gjort att vi lär mer av varann mellan nationsgränserna. Ja. De sista produktionerna som har varit tävlingar med YouTube, Predator Cup och allt vad de heter. Jag menar, vi får lära känna holländare, tyskar, hur de fiskar, hur de trixar och fixar. Ofta från vatten som är mycket mer hårdfiskade och svåra än våra. Ja. Nu åker vi fiska gös och sen väntar vi in Linus, va? Limpa. Och sen kör vi käket. Ja. Blir det bra? Du bestämmer. Ja, det låter som en plan. Men vad fan, vi ska göra kaffe också under dina fötter. Yes. Ja, då sadlar vi om till gösfiske då. Japp. Och abborre. Det är därför vi har så pass små jiggar. Annars hade jag kört 12, ja, lite större. Mm. De leker också här, abborren. Okej. Okay. Ja, så rätt som det är så kommer någon lite bättre. Nästan varje gång som, ja, kan det komma en. Mm. Så här, 8 hektar kilo. Det är ett ännu bättre ställe för det en bit bort här. Så. Jag vet inte vad vi ska ha på film. Men det är en ren chansning. Ja. Men att hitta de lite bättre abborrarna i Mälaren, det... Men visst har du fiskat en herrans massa gös, alltså prickskytte och sånt där? Ja, jag fiskade jättemycket gös i flera år. Är det något du har tröttnat på nu eller? Prickskyttet, ja. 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 Det är både för svårt och för enkelt, skulle jag på säga. Nej, men det, när jag började, jag var ju en av de första med inspiration av Jörgen och Claes Hagert. Mm. Som jag skulle vilja säga var liksom, han jagade ju svenska rekordet länge. Mm. Han var dåtidens Tommy Blomander, okay. Men man hörde nästan ingenting om honom. Blomander är bara för att tittarna skulle, det är ju han som fiskar mycket från sin hobbykajak och drar monstergös på monstergös i stort sett varannan dag, känns det så. Ja. Jag tror vi har en stor gös under båten, eller jag vet att vi har det. Oj. Precis, den står där. Testa att släppa lite på den. Prova det. Tala om vertikalfisk. Jag tröttnade på att stirra in i en skärm, och de första åren så var det för lätt. Gösarna hade aldrig varit med om att få ett bete i huvudet, de högg på allting. Men till och med på Stora Mälaren så märkte man efter ett tag att många av de stora hade varit uppe. Mm. De blev svårare. Ja. Och det känns konstigt för mig. Jag dömer ingen. Tycker man det är roligt så ska man göra det. Mm. Men jag tycker det är mycket roligare att spinnfiska dem. Ja, det är så ruggigt kul. Mycket alltså. Roligare. Jag älskar att fiska såna här täta gössjöar som Storsjön uppe i Sandviken. Och jiggar dem helt. Det är ganska beroendeframkallande hugg kan man säga när det kommer till gösen. Alltså. Det är ju en bra dag på en sån här riktigt bra gössjö när man jiggar dem. Alltså man kan ju få... Det heter musarm. Ja. Det är som man ska lägga sig sen, så gör man mothugg i sömnen nästan. Här har du en till, garanterat. Den står under båten nu. Ja, jag har långt ut tyvärr, jag ser det. Eller om det är samma fisk som har simmat. De har ingenting emot att stå under båten. Det är ganska roligt. Man tänker ju att de ska skygga, men det är väldigt ofta tycker jag som det kommer in sådana ekon. Stora ekon precis under båten. Ja. Det var det beror på om det är nyfikenhet eller... Oj. Du har den rätt över din lina. Ja, det är ingen fara, tror jag. Jag tror att jag är längre in. Och det man inte... Det jag märkte är att många av de här som man ser under båten, jag är rätt säker på att ett antal av dem är följare. Mm. Som inte tar. Precis. Som har följt med hela vägen in. Ja. Nu fiskar vi i utkanter av lekområden där de samlas upp innan lek.
Det är fortfarande lite för kallt i vattnet för att de ska ha gått till lek. Då får jag lite dåligt samvete att fiska på dem när de står och vaktar dem och sånt. Ja, alltså... Nu. De blir ju väldigt aggressiva då. Ja, så och sen tycker jag att de kan få vara i fred då. Absolut. Men det här är fiskar som... både honor och hanar som inte har gått till leken. Någonting kvar va, under båten typ. Ja, tveksamt. Nej, kanske. Nej, huggen är ju så magiska. Ja, det är brutalt. Ja, jag har läst någon gång, och jag tror att det är sant, att det är den sötvattensfisk vi har som kan utveckla mest kraft i käken av alla. Mm. Och det har ju hänt att när det är en gös på 4-5 kilo så man väl får upp den, så har man inte krokat den. Den Nej. Håller bara i betet. Så det kan krävas väldigt mycket kraft för att driva in en krok. Otroligt starka. Ja, jag sa det. Jag var ute och fiskade lite. De sista snurra höll som jag lade ut en film om, och då det är ju ganska viktigt att ha ett spö med kraftig ryggrad så du kan driva ja. In kroken liksom i ja. De här käkarna som de har. Ja. Har du ett liksom ett för löst spö eller ett spö som är för toppigt, då krokar du inte fisken, alltså det är så enkelt. Du missar många hugg i alla fall, den saken är säker. Så är det. Alltså, det känns ju som högsommardagen. Ja, det är helt galet. Har vi sagt det förut? Årets varmaste dag. Ja, det är häftigt. Fan, någon har missat det. Någon har missat, så är det 20 grader nu. Vilken dag. Man blir glad. Ja, det är skönt. Årfiske och höstfiske i all ära. Det har jag fisk. Där! Pang, boom! Nej, det är inte det är en gös. Bra där. Det är ganska fin gös. Ja. Ja, det står precis där den ska. Runt 4 meter. Kanske var den som var under båten, kanske. Bra där! En hane. Det är den. Oh, inte in där. Vi ser se om kan lyckas. Oj, ja. Titta. Titta. Bra fiskat! Ja. Titta! Jag går och visar lite för kameran. Ja, men gör det. Och det är en sån där blank, fin fisk. Den där har ju liksom inte... Vi ser. Kolla. Kolla. Riktigt fin. Det var nog ingen hane det här. Ah. Kan nog vara en hona. Ah. Kul. Kan, alltså, de är ju fortfarande blanka innan lek, många, många hanar. Nej, jag ska inte svära på det. Den får vi gå tillbaka. Den får gå tillbaka. Vi skjutsar i den. Yes. Men nu är jag, i alla fall jag också på pappret, så det var ju skönt. Det är bra det. Bra hugg. Ja. Mm. Boink. Helt okej, men på invevning var det ju också. Det var inte Jaha, det är lite ovanligt. Ja. Det brukar nästan alltid vara på spinnstopp. Ja, men precis. Nu vet inte, jag kanske gjorde spinnstopp när jag stod och snackade där. Det här ska jag nog lägga. Ja, det är rätt kul att gödsbeståndet i Mälaren har ju ökat. Ganska rejält av de senaste åren. Man har ju ändrat lite grann i maskstorlekar för nätfolket. Och... Jag tror med inspiration från det arbete som gjordes i Hjälmaren. Mm. Där man fick upp beståndet genom att reglera nätstorlek och eller maskstorlek på näten. Skönt att höra att det får effekt liksom. Ja, jag vill säga att det, de sista åren har varit galet bra med USI. Ja. Och alla generationer också. Men är det här snittet också? För det var ju en ganska bra fiskare. Mycket större fiskare också. Yes. Ja. Kul alltså. För några veckor sedan så har jag en kamrat som spinnfiskade upp 2 stycken över 7 kilo. Och det har jag faktiskt aldrig hört talas om förutom på vertikalfiske. Nej. Togs på mellan 5 och 8 meter. Såna här följeksfiskar som stryker längs, har passager. Mm. Relativt nära lekplatserna. Väldigt... Väldigt bra fiskad får jag säga. Men om jag tar typ 30 olika sådana så har du bara... Det är svingre, för nu är det liksom... Ja, det är, jag är ju fast där borta liksom. Lite. Förutom när jag har fått... När Jan fick en gädda så har jag tagit lite... Så att det är väl lite b-roll jag känner jag saknar som man kan klippa in. Titta ja! Ja, har du inte det? Och så står jag och pratar massa skit. Ja. Okej. Okay. Är det hovläge? Ja. Okej, var det
minns inte jag berättade för mig. Lite bättre. Kanske kan ta den i hoven ändå. Ja, gör det. Kan vi ta lite schyssta bilder också? Mm. Åh, årets varmaste dag. Vi ser vart vill du ha mig. Här. Där, på den sidan. Rätt stor. Ja, det är samma som den som kom upp. Snyggt, John! Ja, fy fan. Även en blind höna. Ja, men den var fin. Jättefin liten fisk. Jättebra matfisk. Oh, perfekt. Alltså, de här är ju så kul att fånga, va? Kolla. Ja. Den får nog nästan gå tillbaka faktiskt. Den får gå tillbaka. Ja, så ska vi ta en annan. Hej på det! Komsi, komsi. Komsi, komsi är ett återkommande begrepp har jag hört. Ja. Är det en sån här skrockgrej eller? Att det... Jag har jättemycket hyss för mig. Peppa, peppa, ta i trä. Peppa, peppa, ta i trä. Hela tiden. Ja, sitta. Nej, jag klev av. Han kan komma igen. De är konstiga, de här fiskarna. Ja. Ja, det är lite enklare att få dubbla, ja, så alltså, dubbla chanser. Precis vid båten. Vad skulle du säga är den största utmaningen med att jobba med sportfiske då? Alltså ha det som jobb? Det är ju att hitta ekonomin i det. Ja. Det är det. Vi blir allt fler digitala. Och där kom det en fisk! Så ja! Vi blir allt fler digitala. Undrar om det är samma fisk. Den ser ganska bra ut den här med. Ja, den spände upp fint där. Ska vi se om vi kan ha den på den här sidan. Om drönaren höll upp och se. Det vore lite kul. Nej, ja, det är samma. Ingen jättebjösse. Vi hovar den för säkerhets skull. Ja, kan vi. Tar vi den här så har han pole position. Yes! Snyggt! Fan, du spöar mig nu. Jag fick upp hoppet lite där förr, men nu är jag nollad snart. Ja. Då ska vi se. Se där. Alltså, du slaktar ju mig nu. En liten gös. Oj, han har tagit. Ger du mig tången där? Ska vi se, där har vi en tång. Det var ett riktigt rejält hugg där. Där kom den. Så, hämta farmor! Hämta farmor. Hämta farmor! Ja, vad ska man säga? Du visar var skåpet ska stå. Lite tur ibland. Lite tur och en stor mängd skicklighet. Och erfarenhet kanske. Ja, jag blir så generad. Men vad sa du där om det svåra med att liksom ha det som jobb? Liksom, det är ekonomin. Ja, just det var där vi var. Nej, men det är ju att det är ju att hitta ekonomin i det. Ja. Och det är ju det kopplat till det jag sa förut, att man måste vara uthållig också. Mm. Jag har ju under de här åren som jag hållit på med försök och sett så många komma och gå. Mm. Ganska stora satsningar som har lagts ner. För att man har nog lagt lite för mycket ekonomiska förhoppningar i dem. Mm. Och inte låtit tiden verka fram ekonomin. Det är inte helt lätt. Nej, såklart. Och det här med att vi verkar i ett ganska litet land med många duktiga aktörer faktiskt. Mm. Vi är väldigt duktiga på allt från att skriva till att filma till att ta bilder i Sverige. Men vi har en ganska liten publik. Mm. Det är synd. Och där skulle det kunna finnas 3, 4, 5, 6 spännande nyhetssidor. Ja. Och ännu fler kanaler. Mm. Och det vore ju kul om det var så. Men den stod fisken i båten. Jajamän. Ja, 100%. Den står där. Det ligger. Har du lång lina ute? Nej, vänd dig om. Släng den där. Du har givan där. Så den står där nu. Kan du vertikala upp den kanske? Ja, lite. Gör ett kast till då. Sen åker jag in och börjar snida ihop lite käk. Det blir lysande.
Men det känns ju ändå som att vi börjar bli lite mer och mer som just ja, men typ USA och jänkarna. Liksom att det börjar bli några som faktiskt lever på att fiska nu, som liksom är sportfiskare på heltid. Sådär. Ja, vi har ju två stycken som jag vill faktiskt fiskar mer eller mindre på heltid. Och det är ju Daniel Nilsson och Tobias Fränstam. Mm. Daniel knuten hårt, det är Westin. Mm. Tobias har väl ett antal samarbeten med att ABU. Och... Så att... jag tycker det är jättespännande. Ja, det är en kul utveckling liksom, att se att det är på väg åt det ja, hållet i alla fall. Ja, det är inte bara det. Det händer ju liksom grejer inom tävlingsfisket. Vi har vår egen professionella, vårt eget professionella rankingsystem. Mm. Swedish Pike League till exempel, Swedish Perch League. Som också är från, alltså inspiration från Bass-touren i USA och... Det är ni som ligger, eller du som ligger bakom det också va? Faktiskt. Mm. Av en händelse. I samarbete med sportfiskarna. Ja. Vilket jag tycker är jätteroligt. Så digitaliseringen också, alltså att man... Fångsterna går och... Ja, vi kan sprida det som händer på ett helt annat sätt än bara för 10 år sedan. Ja. Idag är ju en tävling, en bra tävling tycker jag, väldigt digital. Både med rapporteringssystem och... Mm. Hur man marknadsför den och... Sen finns det ett jäkla ansvar i tävlingsfisket också. Såklart. Det är att inte så att säga, överexploatera vattnen. Hur ska man få de här liksom, vad ska man säga? Finns det några fiskevårdsföreningar och sådär som fortfarande kör sina bonkatävlingar i olika vatten sådär? Det känns ju lite förlegat, men det är också svårt att få in dem på... Det är kanske lite nya tankebanor, man ska det, säga. Det är till 100% tror jag en generationsfråga. Mm. Och som du faktiskt öppnade med, det blir färre och färre. Mm. Återigen, vi får inte vara rädda att ta hem en matfisk. För nej, då, självklart inte. Då är vi inte något annat än nöjesplågare. Det ställer inte jag upp på. Utan, som idag, ja, om det blir läge och det är rätt fisk, då tar jag med mig en gös hem. Det tycker jag man ska göra. Alltså, det... Men just det här med... Det har funnits en del förvirrade... Vad ska man säga, tankar runt omkring att det är fiskevård att ta bort en massa gäddor. Mm. Och ännu mer fiskevård att ta bort stora gäddor. Mm. Som faktiskt är ganska extrema kannibaler. Och själv, då får man vatten med massor med små gäddor för att vatten är i obalans. Låt naturen sköta det själv. Mm. Och i USA så har man ju en på många ställen en ganska uttalad policy säger att vissa fiskar är liksom, de är för värdefulla för att tas upp. De ska skyddas. Och det är både utifrån ett biologiskt perspektiv men självklart också ett kommersiellt perspektiv. Finns det troféfiskar i ett vatten, ja då finns det möjlighet att hemska tankar tjäna pengar på det och amerikanerna är väldigt bra på att låta det gå tillbaka till fiskevård. Mm. Det är en sån värld vi lever i helt enkelt. Ja. Så att det här med bonkartävlingar och liknande, för mig är det nästan ett utagerat kapitel. Det är väldigt få kvar vad jag vet. Mm. Och de generationerna som tar över i fiskevårdsföreningar och de har koll på det här. Ja, men precis. De har varit lite mer hållbart tänkt. Liksom. Ja. Ja. Nej, då ser jag ju helt andra problem idag med fiske rent generellt. Och det är obalansen i Östersjön. Mm. Det gör mig rasande. Att våra beslutsfattare ännu inte har tagit tag i att flytta ut trålgränserna. Mm. Jag tycker det är arrogant. Det är ren rysk roulette med hela ekosystemet i Östersjön. Vi får dagligen rapporter om att det saknas strömming längs kusten. Mm. Och ingenting händer. HaV säger det här är inte bra. WWF säger det här är inte bra. Alla säger det här är inte bra, men det händer ingenting beslutsmässigt. Man utreder strömmingen till döds. Mm. Och strömmingen är motorn i hela ekosystemet i Östersjön. Mm. Det stör mig. Jag tycker nästan känns pinsamt att prata om små lokala problem. Det ska man självklart göra. Men när vi samhällsmässigt inte lyckas ta tag i så enkla frågor som att bannlysa de här industritrålarna. Mm. Det är pinsamt, det är ovärdigt. Ja, det är för jävligt ett sagt. Underbetyg. Fy på er som bestämmer om det. Fy. Ja, när all data finns där precis framför ögonen på dem så är det ja.
finns inga ursäkter liksom. Och dagligen så kommer det signaler om att nu står det inte rätt till. Hela ekosystemet är rubbning. Abborre, gädda, gös. Mm. Torsken har försvunnit. Laxen har uppenbara problem. Och motorn i hela det här ekosystemet, den jobbar i fiskmjöl. Mm. Som bereds i Danmark. Ja. För att sen skickas bland annat till norsk laxodling. Mm. Nej, det är hål i huvudet. Det är hål i huvudet. I alla tider så har man ju sagt att nästa generation kommer att döma oss. Mm. Och det hoppas jag i det här fallet. Hoppas jag med. Hårt. Det här var inte bra. Det förtjänar bra. Vi. Det förtjänar vi. Så är det med det. Nu åker vi och käkar. Det gör vi. Det här var håll gott. Riktigt gott, Jan. Alltså. Tycker jag med. Mm. Mm. En bra dag på sjön. Ja. Det kunde man bli lite fnittrig liksom för att det är så jäkla gott. Det här får ni testa hemma. Jag lägger ut ett recept i beskrivningen på det här så ni kan testa Janos. Vad var det? Hjortskalskebab? Ja, det kan du väl heta. Hjortskalskebab, hjortkebab. Norrländsk kebab, så kan vi säga. Alla Mälaren. Alla Mälaren. Kul minnen från den här platsen. Jag guidar ju extremt sällan, eller liksom jag gör inte det. Mm. Men Micke Puhaka igen, han fick problem. Så han ringde mig i panik sent en kväll och frågade om jag kunde guida en italienare dagen efter. Okay. Jag skrek nej, men han bad mig. Det var en italiensk plastkirurg som var specialist på brännskador. Okay. Och den dagen på konferensen i Stockholm, då var det tuttar, så det ville han inte vara med på. Så då, ja, det fattade han var på någon konferens. Så han ville fiska. Han har aldrig fått en gös. Då åkte ni hit. Då åkte vi hit och på den tiden så bottenvertikalade vi liksom bara, åkte runt och dunkade. Mm. Och jag sa liksom, you have to touch the, du bara slå i, touch the bottom all the way. Alltså direkt. Jättefint såhär, 3,5-4. Herregud. Och jag tänkte nej. Nej. Sa, klassiker. Sorry, jag didn't. That was your fish liksom. Det. Ja, jag såg att han liksom tänkte, ja, vad ska det här bli? Så fick han 6 stycken på en och en halv, två timmar. Han var i sjunde himlen. Ja, det kan jag tänka mig. Ja, det var skitkul. Och sen så där nere avslutade fick han 2 gäddor också. Det hade han fått förut, men liksom hans vatten, han sa, man får 2 gäddor om året. Ja. Nu fick han på en och en halv timme och 6 gösar som han aldrig har fått förut. Shit. Och likadant där, då han var jätteintresserad av fåglar och örnen kom ju och han var i himmelriket. Då var det roligt att guida, kan jag berätta. Ja, det förstår jag. Och nu är det fisk. Nej. Det är gös. Ja. Nu kommer den. Oj, den är bättre. Ja. Kul.
se. Då har vi håven under alla spön också såklart. Och sitter fast det också. Det är såna här som vi ser vissa år så är det ganska gott om då. Ja, men titta vilken fin fisk. Vad är det man säger? The crowning on the cake. The crowning on the eller cake. The crowning on the cake, det är vad jag säger. Man. Gräddet på moset kan vi säga på svenska istället så förstår alla vad jag försöker få fram här. En fisk som står lite djupare, väntar på att temperaturen ska bli rätt. Sen blir det lek för den. Aha. Om en vecka, 10 dagar, då är det färdigfiskat. Då har de gått i lek. Ruggigt fin. Jättefin. Jättefin, kan det vara. 3,5. Ja, Jano. Jag tror det är dags att lämna in här nu. En grym dag på sjön. En fantastisk dag på sjön har vi haft. 4, 5 gösar. 1, 2, 3 gäddor. Ja. Jag får ta del av The Jano Experience med fantastisk mat över murikan. Och helt fantastiskt att få träffa dig också och lära känna dig lite. Likewise. Det här får vi göra om. Det gör vi, det gör vi. Nu ska vi lämna gösarna i fred. Mm. De går i lek om en vecka kanske, 10 dagar. Det är 11 grader i vattnet någonstans. Mm. Vi har med oss en hem. En fick följa med till pannan, ja. Och ska äta upp. Ett fisk, rätt viktigt. Annars är vi ingenting annat än nöjesplågare. Så är det. Om jag får säga det själv faktiskt. Det slår absolut. Inget som slår en bra gösfilé i nej, det har du väldigt hemma på middagen. Supergott. Jag hoppas att ni har haft kul, ni som har tittat, så får ni ta hand om er. Hej! Ha det gött. Tjabba. Snyggt! Japp. Det var Tommy Fandehill. Det var Fandehill! Kom nu!